i Göteborg. Och gå på Balettakademin. Så det är ju extra speciellt. Jag åkte spårvagn idag, det är helt unormalt. Men jag är jätteglad att se så många som ni är här idag. Och vi hoppas verkligen att ni ska röra på er och ha riktigt gött. Som man säger här, gött, gött!